närvarande och då ska det höras att vi talar. Då är det den 1 oktober 1986, 7. Klockan är 13.10 och det här är ett samtal med kriminalkommissarien Vincent Lange. Och närvarande från kommissionen är Gunnar Lindberg och Kjell-Arne Eliasson. Och vi tänkte ställa en del frågor som rör era kontakter med framförallt rättsläkarna och Statens kriminaltekniska laboratorium under Palmeutredningen. Men till att börja med så tänkte jag fråga lite grann. Din tjänst som chef för tekniska roteln, vad innebär den i ett sånt här sammanhang? Vad har du för ansvarsområde i en utredning av det här slaget av ett frågan? Ja, jag är naturligtvis ansvarig för rotelns totala verksamhet. Det är ju alla rotelchefer. En chef för en teknisk rotel har en ganska självständig ställning, om jag har förstått det rätt. Eftersom kriminaltekniken inte är någonting som riktigt är allmänt spridd inom polisleden, är det riktigt? Ja, jag vet inte om den är mer. Den är speciell genom att yrket är speciellt, men vi har ju inga större befogenheter vilken rotelchef som helst. Varken sköter ju sin del av verksamheten. Men i ett ärende, är det inte så att vad det gäller kriminaltekniska undersökningar och även kontakter med rättsläkarna, så är det du som så att säga ska föreslå åtgärder, ta upp frågor som bör belysas etc. Eller vem tar upp de frågorna annars? Ja, jag kan ju inte ta upp frågor i varje enskilt ärende givetvis. Det är helt omöjligt. Jag tror nog att om man nu ska förstå det här, och det är alltid samma bekymmer för utomstående att förstå kriminaltekniken. Men först och främst så måste man veta lite om organisationen här, och det har jag tidigare skrivit till kommissionen om det, så det bör ju vara känt. Det har vi klart för oss, ja. Det är klart, ja. Och sedan som chef då har jag ju att ingripa i de ärenden där jag själv bedömer att min närvaro kanske kan ha någon betydelse. Men jag kan alltså inte ingripa i varje enskilt fall. Ja, det är väl vad man har att säga om den saken, och personalen är meddelad om att om det inträffar, det är speciellt under icke-kontorstid, händelser av mera allvarlig karaktär, och jag har tagit i de här föreskrifterna som skrevs någon gång efter en överenskommelse med personalen här, till exempel spaningsmord, så ska jag oavsett vilken timme det rör sig om så ska jag underrättas. Sen ankommer du på mig om jag åker ut eller inte, då får jag göra den bedömningen. Om man i ett ärende som Palmeärende säger att det är du som är så att säga huvudman för den kriminaltekniska undersökningen, det är ett rätt påstående. Det får man nog säga att det är, ja. Jag tänkte ställa en del frågor som rör obduktionen av Olof Palme. Du var med på den? Nej. Var du inte alls med? Jag var där ifrån klockan. Ja, jag ser att du tittar i papper, obduktionsprotokollet. Där står att jag har varit närvarande, och det är fel. Det var nämligen på det sättet att när det började närma sig morgon och jag hade kallat in folk hit, så hade jag här i mitt rum då till slut Runeblad, Elving Duvedal och Olle Jonsson. Och då utsåg jag, först och främst så skulle jag ha en man som svarade för själva brottsplatsundersökningen och en som skulle närvara och delta i den rättsmedicinska obduktionen. Då tillfrågade jag först Runeblad, eftersom han råkade vara äldst i gänget, om han ville ta brottsplatsen eller om han ville ta obduktionen. Och då valde han obduktionen.
Och då sa jag till Olle Jonsson, och rätt sa jag, då får du svara för brottsplatsundersökningen. När det gäller Elvin Gruvedal så fick han sedan i uppdrag att handlägga det kriminaltekniska spårmaterialet. Att vi skulle arbeta tillsammans, han och jag, med detta. Så är det. Och jag ska fortsätta lite och förklara det här med närvaron vid protokollet. När jag sedan hade gjort en del åtgärder som jag var tvungen att vidta på morgonen, så åkte jag vid 9:30 ner till brottsplatsen för att se att de hade kommit igång där. Och inom parentes kan jag då säga att man just då hade börjat att sopa framför tunnelbanan nedfarten. Efter detta så åkte jag ut till rättsläkarstationen. Där kan vi sätta punkt just där och ta ett nytt stycke och säga att tidigare, tidigt på morgonen, så tog jag reda på vem som var jourhavande rättsläkare. Det var Karin Ormstad. Jag ringde henne, klockan kan vara 6 någonting på morgonen, och talade om vad som hade hänt och bad henne förbereda en obduktion. Efter det så, nej, hon bad mig att jag skulle då ta kontakt med Johan Reis, och det gjorde jag. Och han i sin tur bad att jag skulle ta kontakt med Milan Valerius, vilket jag också gjorde. Sen kom jag då till rättsläkarstationen vid 10 över 10 kanske. Och där träffade jag då dessa nämnda plus den läkare som hade tagit hand om Olof Palme då han infördes på Sabbatsbergs sjukhus. Där var dessutom en och möjligen 2 obduktionsassistenter. Så var det då Rude Blad. Möjligen att Gruvedal var med dit ut. Det är möjligt. Och sen jag själv. Jag var med i det inledande skedet under själva diskussionen. Och var med i den. Camilla, nu får klart för oss, var du där en kvart, en halvtimme, en timme? Ja, en kvart, 20 minuter eller något liknande. Max en halvtimme. Okay. När du var där då så togs det upp några frågor av rättsläkarna som rörde, vad säger jag, inte just bara obduktionen utan eventuella undersökningar som skulle kunna ligga vid sidan om här. Nej, det gjorde väl inte så mycket, för det var ju därför Rune Blad skulle vara närvarande och föra vår talan då. Det finns ju, en rättsläkare utför ju alltid vissa undersökningar, tar alltid vissa prover och så vidare.
som provskjutningar. Provskjutningar och rekonstruktion, där är jag helt övertygad. Det diskuterades icke när jag var närvarande. Men Rune Blad var där hela tiden? Han var hela tiden, ja. Och den långa tiden i vart fall, du var inte där under hela den? Nej. Hur brukar det vara med kontakter med rättsläkare i ett mordärende? Är det så att kontakten är eventuellt att någon tekniker med vid obduktionen, man får ett utlåtande, men att man sen inte följer upp eventuella nya omständigheter som kommer fram under tiden? Eller är det normalt att man följer upp det här med kontakten med rättsläkaren under tiden? Ja, det beror naturligtvis på vad det är för ärende. För det första så är vi alltid, tror jag vågar påstå, närvarande vid obduktioner då det rör sig om till exempel mord eller vållande till annans död och liknande grövre brottslig verksamhet. Jag tror vi är med utan undantag. Möjligen kan det finnas något undantag på hela året. Det är allt. Och sen beror det ju då naturligtvis på ärendet hur stora kontakter man har. Ibland så har vi mycket, mycket långtgående kontakter i olika frågeställningar. Och ibland så avvaktar man obduktionsprotokollet, för vid obduktionen har inte framkommit något som ger upphov till någon vidare diskussion. Saken är klar mer eller mindre. Så kan man väl säga. Och som jag upplevde detta efter det resultat jag fick när jag talade med Rune Blad sedan, var att här förekom i stort sett inte något märkvärdigt. Det var en skottskada, punkt slut. Senare i december månad så blev det en kontakt mellan rättsläkarna och spaningsledningen, som det sades. Jag tror att du var med vid det tillfället också, kan det stämma? Ja, jag vet inte vad som avses. Om det avs... Ett sammanträde den 11 december ute på rättsläkarstationen. Ja! Vi var där ute, ja, det var Wranghult och jag och Gunnar Severin, tror jag. Valverius var där. Johan Reis, Tommy Lindström, Roland Ståhl, ja, möjligen någon mer som jag nu inte kommer ihåg. Och då diskuterades i stort sett bara skottskadan som sådan. Diskussionen, jag vet inte riktigt vad den gav. Att så att säga initiera eller föranstalta att en för brott utsatt person, som i det här fallet Lisbeth Palme, blir undersökt och att man kan få läkarutlåtande, ligger det på chefen för tekniska roteln?
Jaha, det var ju en klurig fråga förstås. Eller vem har jag... Ja, det är ju faktiskt, normalt är det första roten som gör detta. Och det är också första roten som normalt skriver till rättsläkaren och begär obduktionen. Och så vidare. Och vi blir tillsagda att nu är det obduktion. Vi då ska vara närvarande. Jag har själv tyckt många gånger att det är alldeles fel att det borde ligga hos oss. Va? Att vi, för det blir ändå vi som får utföra jobbet. Va? Men det är en gammal hävd så har det blivit så. Eller gå tillbaka här och fråga vilka, hur blev kontakten under den här mellantiden efter, mellan obduktionen och det här mötet i december? Vilka kontakter hade ni med rättsläkarna då? Jag tror inte jag hade någon kontakt mer än att jag träffat dem någon gång rent, ja, någon gång. Utan att det var förutbestämt eller så. Men jag träffade Johan Reis någon gång. Vi har ju haft några andra ärenden. Tog han vid det tillfället upp några frågor som rörde palmutredningen? Nej. Det gjorde han inte. Nej. Om man tittar på det här och också faktiskt säger vad eller lyssnar på vad rättsläkaren har sagt här, så säger man ungefär så här att i det här fallet så har man haft väsentligt mindre kontakt med rättsläkarna än vad som är normalt i ett grovt våldsbrott. Normalt sett så brukar man ha en dialog som förs under hand tiden efteråt. Och man tillför i den mån man har någonting, polisen, det vill säga teknikerna då, synpunkter, uppgifter, och man från polisens sida kanske tar upp frågor som man från den expertis de representerar får besvarade i olika sammanhang. Då säger man att i det här fallet så har det varit mindre av sådana kontakter än som är normalt. Ja, man kan naturligtvis komma med vilka påstånd som helst. Jag har ju jobbat med det här jobbet i 25 år. Så jag har ju varit med vid några hundra fall. Vid något enstaka, inte var tionde fall, så mycket inte, har man sådana kontakter som du nu nämnde. Det är någon gång de kallas. Ofta vill jag att de kallade ombedda att komma hit. Om man träffas upp på första roten, då man ska ha någon stor genomgång i kanske ett spaningsärende. Och då de berättar om själva obduktionen. Och vi berättar om det kriminaltekniska, förhörsfolket berättar om sin del och så vidare och så vidare. Men det är första roten som inbjuder till dessa konferenser. Har alltid varit. Däremot så jag har ju jobbat mycket ihop med rättsläkarna i speciella fall. Sådana fall där jag då eventuellt har kunnat tillföra
något till denna utredning. Det har ju bland annat Johan Reis och jag de två, tre sista åren här haft mycket långtgående diskussioner, speciellt i ett fall. Där jag har varit ute på rättsläkarstationen och han har varit här. Och därför har jag också diskuterat samma ärende med Milan van Berus. Men det är inte normalt alltså att man har några sådana genomgångar. Hur allmänt bedömer du förhållandet mellan säga, polisen och rättsläkarna? Jag menar då alltså överhuvudtaget de kontakter man har. Är det, fungerar de bra eller finns det några... Går man över sina befogenheter, sina gränser eller har man för lite kontakt eller flyter det på ett rimligt sätt? Jag tycker att det har blivit jäkligt bra. Ibland har vi samma uppfattning, ibland har vi olika uppfattning. Vi delger varandra detta. Jag kan väl egentligen inte ta fram nu något fall där det inte skulle ha gått bra. Jag tycker det är en fint samarbete. De resultat och det som kom fram under obduktionen och som hade med det att göra, vem redogjorde för det i spaningsledningen? Ja, för det första så fick de ju obduktionsprotokollet, va? Det fick de. Och jag vet inte om Rune Blad var uppe och redogjorde för det. Det var ju hans sak att göra det. Men i den mån det var någonting exceptionellt eller någonting som utöver det vanliga då, så var det du i din egenskap av chef för tekniska roteln som skulle slå larm eller dra upp det här spaningsläget? Fanns det några så att säga, direktiv eller några synpunkter från spaningsledningens övriga medlemmar på den här biten med de kriminaltekniska undersökningarna? Totalt sett? Ja. Nej, de har ju kommit med sin begäran, både de naturligtvis och åklagare, att vi skulle genomföra vissa saker. Och det har vi gjort. Det har inte varit så speciellt mycket. Ur kriminalteknisk synpunkt så är ju detta inte något konstigt alls. Den som krånglar till ärendet är ju att det är Olof Palme. Hade det varit medelsvensen så hade det inte blivit mycket av det här ärendet. Det måste vi ha klart för oss när vi diskuterar detta. Jag tänkte faktiskt lite grann gå över på SKL. Har du ja, innan vi går över då. Du nämnde det här med att spaningsledningen fick obduktionsprotokollet. Fick åklagaren det samtidigt? Ja, det är inte min sak att lämna till den. Jag har lämnat det till... I detta fall till spaningsledningen och ja, det är ju spaningsledningen i de andra fallen också. Normalt så lämnas det ut det första roten, va. Men nu hade vi ju denna organisation, första roten, det är ju våldsroten här i Stockholm, va. Så det är ju då spaningsledningen som har att distribuera detta sedan. Och vi kom överens om, fast det var nog något senare, att alla handlingar skulle gå till spaningsledningen som sedan lämnade dem automatiskt, och detta satt jag ju själv och så många, många gånger, till den som skulle ha det, om det var första roten, Rikskrim eller Säk eller någonting, för distribution till de olika parterna. Så att er uppgift var alltså att se till att det kom till spaningsledningen? Och sen så... Ja. Nu är det ju på det viset också, ska vi ha klart för oss, att obduktionsprotokollet kommer inte hit. Det går till första roten. Så första roten har du haft det från början. Det är... Det är normal gång. Faller väl ihop med vad rättsläkaren också har sagt i det fallet.
Jag tänkte lite grann gå över på det här med SKL och då komma in på undersökningen av kulorna. Det gjordes i Wiesbaden och i Washington och det gjordes också en snabb analys eller en snabb undersökning i av SKL själva. Det rörde sig om något dygn eller något liknande innan man skickade iväg dem här. Var det du som höll i den här undersökningen? Att man undersökte det i Wiesbaden och Washington. Hur kom den idén upp? Man kan då säga så här att räckte det inte med SKL? Ja, det är ju en intressant fråga naturligtvis. Jag tog kontakt med Åbrink SKL på måndagen. Som ni vet så har de ingen jourtjänstgöring. Det är möjligt att det blir eftermiddag den dagen och vi kom överens om att materialet skulle gå ner som på tisdagen. Och jag utgår från att det var just tisdagen det går. Det finns inte utrymme till någon försening där faktiskt. Men något som är utomordentligt viktigt här också när man ska diskutera detta är ju den normala rutinen när vi har kulor och hylsor, va? Och den normala rutinen är att detta gör vi själva. Det enda fall vi skickar kulor och hylsor till SKL, det är när någon polisman är inblandad. Och då tycker vi att vi ska inte själv jobba med detta. Och då går det till SKL. Alla andra undersökningar gör vi själva. Det gäller inte bara kulor och hylsor, det gäller också alla verktygsspår. Och mycket, mycket annat. Vi har ju något större roten än andra tekniska roten i landet. Malmö och Göteborg inräknade. Och vi har ju jämförelseskåp och vi har annan utrustning som gör att vi kan göra sådana här undersökningar. Dessutom så skulle jag ju kunna säga som så naturligtvis att om vi bortser från Åbrink på SKL så trodde jag var den i landet som har gjort flest vapenundersökningar. Så kanske jag kan besitta någon liten kunskap även jag i detta. Det var lite utanför frågan naturligtvis. Men att då. Jag kan inte säga exakt dagarna här och det har väl inte så hemskt stor betydelse. Men jag vill minnas att det redan på söndagen, det är väl alltså den andra mars. Det kan även ha varit på lördagen, kom telegram både från Wiesbaden och från Washington. Där man erbjöd sig sina tjänster, va? Och då beslöts det, jag skulle kunna tänka mig att det var på tisdagen, det bör när jag tänker på tiderna här, var då. Då beslöts det att man skulle låta också dessa titta på materialet. Och jag fick i uppdrag utav Holmer personligen att se till att materialet kom till dess. Jag var personligen inte speciellt intresserad av att åka. En morgon, det måste ju nästan ha varit då på onsdag morgon, så sa jag till Holmer, må vara att det var mer i förbigående, så sa jag att kanske vore lika bra att låta Åbrink åka. Åbrink från SKL alltså. Nej, vi skulle åka själva. All right, sa jag. Jag diskuterade för jag tyckte det fanns också tid eller något annat att diskutera en sådan sak. Och sen, jag ringde ner till Åbrink och meddelade detta.
Och hur han uppfattade det, det vet jag inte, men vi har alltid kunnat tala att vi så. Vi hade, ja, som vanligt sant, ett all right. Och meningen var först att jag skulle åka på fredagsmorgonen, måste det väl ha varit, eller fredagskvällen. Så han skulle få ha ammunitionen till och med torsdagen. Men nu ändrades det så att jag skulle åka, jag tror härifrån rummet, halv fyra på torsdags eftermiddagen, vilket datum det nu kan vara. Var befinner vi oss? Det måste alltså torsdagen den 5 mars måste vara 1986. Men resultatet blev av det då att tiden blev något mindre för SKL-man där. Eller? Ja. De har haft onsdagen och halva torsdagen på sig. Nu beror det ju på vad man ska göra med materialet. I detta fall måste man ställa sig frågan. Vad skulle man göra? Jo, man hade bara två kulor. Man hade att ta reda på vad det var för ammunition. Vilken kaliber det var frågan om. Och då möjligen vilken vapentyp. Vilket vapen, märket på vapen. Vad man kallar det. Och efter ett och ett halvt dygn, då måste man ju redan då ha skaffat sig de uppgifter som kan ligga till grund för ett fortsatt arbete med detta. Man kan ju fotografera det till ett sätt. Man kan göra så mycket med detta sedan, utan att behöva ha kulorna in på kroppen. Så det kan jag inte tänka mig att det skulle försena någonting eller något liknande. Dessutom kommer jag tillbaka till Sverige måndag den 9. Nu kan jag inte riktigt erinna mig när de gick ner till SKL igen. Egentligen skulle de inte ha gått dit, utan vi skulle själva ha fortsatt arbetet. En fråga i det sammanhanget som man har tagit upp från SKL är att man säger så här att de utländska kontakterna och utländska laboratorier etc. där besitter SKL en väldigt stor kunskap, både rent faktiskt om vilka laboratorier som finns och kanske också kunskap om vad de olika laboratorierna så att säga är bra på, och de har dessutom personliga kontakter med ett förhållandevis stort antal. De säger så här att de borde rimligen ha kunnat hjälpa till i det här sammanhanget. Var det något problem i det avseendet? Då är jag förvånad över att Åbrick icke med ett enda ord sa något om att de skulle kunna hjälpa till. Utan jag bara berättade för Åbrick om beslutet uppifrån ledningen och han skickade tillbaka kulorna för att jag skulle kunna ge mig iväg. Vad säger de om det påståendet som jag tog i min mun och som jag då har hämtat från SKL? Jag känner SKL. Och jag kan ju säga att speciellt på senare tid är man väl ute för att dragga upp nya jobb för SKL. SKL gör mycket bra undersökningar. Det gör de. Men det finns ju också andra som kan det här jobbet. Speciellt med kulor och hylsor. Och jag vet inte, en kontakt som de känner, den kan jag ju ta den kontakten själv om jag så önskar. Det är ingen konst. Men vad de menar med sitt påstående är ju det att de genom sitt deltagande i internationella konferenser, kontakter och sin status av att vara ett nationellt laboratorium för forensisk vetenskap i Sverige ändå har och besitter en väldigt god överblick vad som finns runt om i världen. Det är det de menar. Alltså. Det utgår jag ifrån att de har en sådan god överblick. Vad som förvånar mig är då att inte Åbrink säger något
om detta. En annan fråga som kom upp också, det var undersökningen av 33-åringens kläder. Det var partiklar och annat. Du hade del av den också? Ja, det var väl Gruvedal som jag tror skötte hela den detaljen. Så det var inte du som så att säga kom med förslag om vad man borde göra, vilka kontakter man borde ha och hur man borde fortsätta utredningen i det avseendet? Utan det var Gruvedal? Ja, han var ju chef för vårt spårlaboratorium här. Så han måste jag ju kunna delegera ett arbete på. Visst, givetvis. Det förstår jag. Men samtidigt är du chef för tekniska jobb. Ja, det är ju det problemet man alltid har, att vad som än händer så är man ändå chef, va? Nej, Gruvedal handlade det där. Det är väl möjligt vi diskuterade något om denna jacka. Jag kommer inte ens ihåg om det skickades till SKL eller om det gick ner till Wiesbaden. Men det var inte du som så att säga som stod för idéerna om hur man skulle göra med det här. Drogs... Ja, det... KG Svensson ville också ha en provskjutning gjord och den gjordes av FOA. Mm. Var du inblandad i det ärendet också eller? Jag var närvarande. Gruvedal och jag. Härifrån. Hade du någonting att göra med den diskussion som föregick att den gjordes av FOA? Ja, om jag nu kommer ihåg rätt så ville KG ha den här provskjutningen. Jag var inte så där speciellt glad åt den på sätt och vis, även om jag inte motsatte mig det. Men det är klart, K.G. Svensson frågade om jag vill vara med, och det är klart det vill jag. Jag är ju allmänt nyfiken på kriminalteknik. Så jag följde med ner. Ja, det var två representanter här först. En kvinnlig och en manlig. Från FOA. Och vi gick igenom detta och K.G. var närvarande. K.G. Svensson. Och ja, sen åkte vi ner och vi genomförde den här provskjutningen. Jag tänkte mera på den diskussion som innebar att man från polisens sida inte ville att, inte ansåg att den här undersökningen var nödvändig. Var du med i den diskussionen? Nej, det enda jag har haft med detta, det är KG och jag som har talats vid. Och även då har biträdande, vad nu heter, åklagaren. Lange Karlström. Karlström, ja. Och K.G. Svensson skrev begäran själv ner till FOA. Och den genomfördes och vi fick resultatet, allt var lugnt och stilla. Det var inga problem med det.
ur min synpunkt sett. Nej, jag tänkte mer på att det framgår tydligt om man tittar på ledningsgruppens protokoll att det har föregått detta beslut från åklagaren har föregått som en diskussion mellan bland annat Hornér och Svensson. Och det har diskuterats livligt i ledningsgruppen också. Skulle denna provskjutning överhuvudtaget genomföras? Det är bra, du väcker mitt minne. Det är helt klart att jag föredrog detta, eller ja, framförde K.G. Svenssons önskan, får man väl säga, att detta skulle genomföras. Och att man fick, att jag fick besked att vi icke skulle engagera oss i detta. Sen blev det ändå så, måste jag tänka riktigt noga, att Kåke skrev till FOA att de var här på besök. Vi diskuterade detta. Jag vet så väl att vi diskuterade dessutom vad kostnaderna för det, och jag sa det att alla andra har ställt upp gratis. Och då ställde de också upp gratis. Och att när beslutet var klart att denna skulle genomföras med eller utan vår medverkan, så meddelade jag detta till, om jag inte minns alldeles fel, till Wranghult. Att så är det och jag tänker åka, sa jag. Och ja, jag vet inte om jag direkt fick något svar. Så det är nog så nära jag kan komma. Det är ju ganska ovanligt det här att om åklagaren begär en sån här teknisk undersökning att den inte blir av i polisens regi. Har du varit med om det tidigare? Nej. Det har jag inte. Och jag tyckte väl, det må jag väl säga, att det var lite småkitsligt av någon anledning. Men jag vill aldrig lägga mig i de där diskussionerna. Men jag hade beslutat mig för närvarande, och som rotechef så tänkte jag att jag ber inte om lov. Jag säger att jag åker. Då får de läka mig i så fall. Jag har egentligen bara en fråga kvar. Och den ansluter faktiskt till det vi sa tidigare om rättsläkarna. Vi pratade om vilka, vad som är normalt att man har kontakt med rättsläkarna. Annars det tillhör nog inte det normala. Det gör det inte. Nej. Jaha, då ska vi i vart fall byta band där också. Ja. Ja, sätt då. Ejekt den där.